Idag prankade jag min kompis med aimbot i Fortnite. Jag och min vän kör en MVN om 10 000 V-bucks och jag kan ju såklart inte förlora. Så jag använder massa olika hacks och aimbot för att vinna mot honom. Titta till slutet av videon för att se hans reaktion. Jag avslöjar att jag har hackat hela tiden. Okej, då vinner jag i Fortnite-matchen och jag bara en fråga till dig. Är du verkligen redo på att förlora 10 000 V-bucks den här gången alltså? Om jag är redo, skojar ja. Eller? Ja, du jag kommer ju torska. Jag kommer verkligen inte torska, men den här gången får du faktiskt inte använda fusk. Jag kommer inte fuska, jag fuskade inte förra gången. Jag vet inte vad du snackar om, alltså, jag fattar ingenting. Du fuskade förra gången. Ja, okej, jag kommer inte fuska. Men då den här gången, den här gången, den som förlorar, den måste ge den andra 10 000 V-bucks, okej? Ja, okej, men lova att du inte fuskar. Ja, jag lovar, jag kommer inte fuska, okej? Okay? Vi kör till 10, 10 000 V-bucks är det som står på spel. Jag är redo när du är redo. Okej, 3, 2, 1, kör! Oh my god, alltså den här gången, du kommer inte ha någon chans. Oh my god, nej, jag bygger över dig, jag över dig. Vänta, vad kommer du över? Vänta, hur kommer du i min box? Vad händer? Nej, det är för snabbt, Det laggar. Oh my god, vad du laggar. Hur kommer du in i min box så snabbt? Du ramlar ner, du är sämst. Okej, vänta bara, ska vi se. Okej, ska vi se, vart är du? Du drog ju säkert ner för du blev rädd eller något. Vadå ner, skojar eller? Hur kom du upp så snabbt, driver du? Åh, 30. Box. Jag är inte boxad. Nej, jag är 100 HP, jag skojar, jag är inte 30 HP. Alltså, sluta bygg så mycket! Oh my god! Så, okay. Alltså. Ja, andas 1-0, ta det lugnt. Bra, det är enklare så använder du inte fusk. Nej, jag vet, jag kommer inte använda fusk den här gången. Ja, bra. Ja, jag kommer redo? Inte använda fusk, ja, jag är redo, du är redo. Jag men gör du! Oh my god. Vad gör du? Nighties. Men så, alltså, hur kan du skala mig så snabbt? Nej, alltså jag ger upp. Alltså, vad är det med dig? Har du tränat på senaste eller? Tränat vet jag inte, men... Oh my god, jag sköt ner dig. Jag är över dig. Åh, herregud. Vad? Okej, men det gör ingenting. Åh, 61! Ja, men skoj, ta det lite lätt. Herregud, det där var svinar ju. Okej, 2-0, okej, men du på riktigt. Du får inte vara så kaxig, för då allt kan vända. Du vet inte när jag blir bra, alltså. Dricka på mig, där är för enkelt. Är det för enkelt? Okej, okay. du är så kaxig. Okej, 2-0 till dig. It's one goal. Men alltså, jag är inte så redo. Oj, jag boxar mig själv. Oh my god. Jag får inte med dig, jag boxar mig själv. Ja, exakt, synd för dig, jag kommer, alltså va? Oh my god, jag kommer, alltså skada dig så enkelt. Hur kommer du upp så snabbt? Vad använder du för jäkla fusk? Det är du som fuskar. Jag fuskar inte alls, kolla nu. Brrrr! Oh my god. Ja, 63. Enkelt. Kom då. Kolla, nu var du tyst, Åh! Du är inte så kaxig nu, du var tyst. Men jag får tyst. Alltså tyst bara! Okej. Chilla lite, okej? Okay? Vilken headshot! Åh, herregud! Tyst, säger jag! Det är inte ful, skojar eller det? Okej, 2-1. Jag ser för kramp i handen också. Kör nu. Jag är jättetyst. Alltså, varför är det inte så konstigt? Oh my god. Det är inte konstigt. Oh my god. Åh, jag ramlar ner. Alltså, kan du... Loser! Men vadå loser? Jag är bättre än det. Jag vann precis. Headshot i huvudet på dig. Okej, men jag står ju fortfarande... Nej, men du stressar ju mig! Nej, men nu får jag lägga av! Det går för snabbt! Vadå för snabbt? Det går för snabbt för mig, jag hinner inte med! Vart är du någonstans? Alltså, hur är det vid mig redan? Jag fattar inte, det här går så snabbt! Skärp dig! Nej! Yes! Ramlar ner, let's go! Okej, men du ramlar ner tror jag. Kom då. Oh my god, sluta använd typ aimbot! Oj! Sluta använd typ aimbot! Boom. Oh my god. Nej, alltså jag ger upp. Alltså sluta! Ja. Oh my day. Alltså du ska inte säga edita där, helt ärligt. Nej, du behöver inte ge mig tips. Jag är bättre än dig. Du vet på inte det. 3-1. Okej, vänta. Kan du andas lite? Jag måste andas. Okej, 3-1 till dig. Jag kan inte torska med den här V-bucks. Det kommer ge ont i plånboken. Jag är redo. Nej, vänta, vadå? Nej, pass. Låt mig edita. Du editar hela tiden. Okej. 1-2-3, kör! Ja, jag är redo. Oj. Nej. Jag är bakom dig. Vart är du? Alltså, jag får kramp i min hand. Sluta hålla på nu. Nej, du bara snackar. Jag flög ur mappen! Hur gick det till? Ingen aning, jag fuskar inte den här gången. Nej, det gör jag inte. Skärp dig. Det vet jag. Box.
alltså, nej, nej. Oh my god. Oh my god, kan du sluta boxa mig eller? Var det roligt? Oh, box, box, men sluta boxa mig! Kan du sluta boxa mig? Det är inte kul. Oh my god, box, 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 box. Ej, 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 oj, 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 vilken damage. Nu får du ge dig, nu får du ge dig, nu får du ge dig. Nu får du ge dig, nu! Ja, vad ska du göra? Nej, jag kommer inte ut av box! Alltså, loser, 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 loser. Vad står det? 4-1 eller? Ja, det gör det. Ja. Herregud. Ja, vänta, jag måste... Oh, jag är svinsött i mina händer. Jag ska bara springa och... Jag ska inte springa och fuska nu, så att vi... Jag ska bara springa och sätta händerna. Jag kommer snart. Okej, okay, jag tror att jag har mutat mig nu. Jag vet inte om han hör mig. Hallå, hör du mig? Hör du mig? Kan han inte mig? Han står där borta. Om man går lite längre ifrån mappen så kommer man till den här datorn. Och vad den här datorn gör, det är om man klickar på den, så där. Då kommer man till ett gömt rum med massa, massa fusk. Men det står 4-1 nu, vi vill börja lite långsamt. Så det vi ska göra, det är att vi ska ta den här Damage X4, vilket betyder att vi kommer göra lite mer damage än vad han kan göra på mig. Så vi kommer göra, eller ja, ganska mycket mer damage. Så att vi går in här, boom, sådär. Nu har vi alltså ett fusk på som gör att vi får ännu mer damage. Sådär, hallå, jag är tillbaks, hallå, hallå, hallå. Ja, hallå. Ja, är du redo eller? Jag tvättade händerna nu, och alltså jag lovar dig, den tvålen jag använde där inne i mitt badrum. Det kommer jag att du dör, okej? Okay? Jag är redo när du är redo. Är det samma som förra gången då, eller? Nej, alltså skärp. Jag sa till dig innan matchen. Jag kommer inte fuska. Jag lovar, okej? Okej, okej, okej. Jag är redo när du är redo. Oh my god. Fett enkelt, fett enkelt, fett enkelt, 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 enkelt. Oh my god. Ja. Right. Nej, du hade chansen att edita. Åh, vad mycket damage jag gjorde! Åh, jag träffade dig rakt i huvudet. 84 med SMG. Den skojar man inte bort. Alltså, hur kommer du upp så snabbt? Oh my god. Sluta, sluta! Oj, nu är det låg, tror jag. Nej, alltså på riktigt! Oh my god! Skärp dig. Skärp dig själv. Step up the game, bro. Så, jag mutar mig nu. Hörrni, vi gjorde ett skott med SMG, gjorde 84 damage i kroppen. Så vi måste vara lite mer försiktiga så att han inte märker oss att vi använder fusk. Sådär, ja, det var bra kört. 5-1, 5-1, jättebra kört. Men nu, alltså nu. Du har ingen chans. Låt mig edita, okej? 3-2, kör! Ah, du trodde, 3-2, kör! Ah! Kom då. Box. Men sluta att göra damage på mig. Akta nu. Oh my god! Jag fick det rakt i huvudet! Skojar du? Hur? Ja, men jag prickar det rakt i huvudet. Då får man ju sådär mycket damage. Fick headshot eller? Ja, jag fick headshot. Du kommer dö nu. Kolla nu. Ja, du kommer dö. Detta stressar mig direkt. Nej, det räcker. Åh, oh, jag fick till luften! Alltså, jag fick till luften! Alltså, lägg av! Jag fick till luften, vad ska du lägg göra? Av! Ja, jag ska lägga av, men alltså, helt ärligt, jag kommer ta igen det. 5-2 står det nu. Okej, kom tillbaks nu, jag är redo på mina 10 000 V-bucks. Alltså, jag kommer köpa chilla skin, lite, jag kommer köpa nya Snoop Dogg skinnet när jag vinner. Jag kommer köpa hela item shop när jag vinner. Oh my god. Var det lite men. Jag kommer vinna. Oh my god, box. Men vad händer? Ja, men du är sämst. Oh my god, jag skjuter ner dig. Det räcker! Oh! No! Alltså, hur? No, jag fick det med min SMG! Men det är omöjligt. Okej, det står 5-3. Jag ska ta det lugnt. Oh my god. Alltså jag måste bara säga det. Kom tillbaka, ja, så kör vi. Jag kommer tillbaka. Men jag träffar dig med 5 skott rakt i skallen och ja, dödar dig. Ja, men det bryr jag mig inte om. Alltså vet du vad, alltså helt ärligt, jag funderar typ på att byta vapen bara för att jag är så bra. Men okej, bra. 5-3, jag är redo när du är redo. Kör. Oh my god, box. Nej, sluta. Du vill inte att jag ska pickaxa dig. Det kommer hända om du håller på sig. Det kommer inte. Vad gör du? Kom hit själv. Jag är här. Kom, jag ska pickaxa dig. Vart är du? Jag ska pickaxa dig. Åh, jag kan skjuta dig på sådär. Du lovar nu att du inte använder fusk, för du använder jättemycket. Ja, men jag lovade innan matchen, kom igen. Jag gjorde mycket damage för jag träffade huvudet. Alltså du vet att desto mer man träffar huvudet, desto mer damage gör man. Har du aldrig fattat det? Jo, men det, ja, okej. Okay. 5-4 ja. Står det, 5-4 slutar. Sluta bara hålla på nu, 5-4. Ja. Är du redo? Ja. 1-2-3! Nu ska jag köpa pickaxe, nu kommer jag pickaxe. Nej, det kommer absolut inte göra. Men det är bara att jag spelar sämre nu, jag vet inte varför. Kom, jag ska pickaxa dig. Kom. Lyckas jag pickaxa dig så får jag 2500 V-bucks mer än vad jag skulle få. Om du pickaxar mig så får du 2500 extra V-bucks. Vart är du? Vänta på det här nere! Kom istället, kom. Oh my god. Oj!
Kom då! Alltså oh my god, vad tråkig det är! Easy. Jag har 6-5. Alltså jag blir jättesvettig när du pratar bara. Ja, kan du vänta eller jag ska gå på toa och tvätta händerna. För jag är svinsvettig på mina händer. Oh my god. Sätter du på någon fusk nu eller? Jag ska inte sätta på någon fusk, jag sa det i början. Ja, chilla. Stå badda, jag kommer snart. Nu är jag mutad igen, han står där. Han har ingen aning, det är roligt att han inte ser mig, okej? Okay? Vi springer in i det hemliga rummet ännu en gång. Och nu... Let's go, nu ska vi ta steget uppåt. Okej, vi hade damage, vi tar jättemycket damage nu. Men det jag tänker är att innan vi tar aimbotet, det alla väntar på, så ska vi ta på fly. Vilket betyder att vi kommer kunna flyga i mappen. Och han har ingen aning om grejen. Så att vi har damage nu, plus att vi kommer kunna flyga. Kolla mig. Okej, vi måste vara väldigt sneaky nu så att han inte märker att vi kan flyga. Okej, det är så 6-4, är du redo? Jag tvättar händerna med en ännu bättre tvål än förra gången. Så är du redo på att bli slaktad? Ja, jag är redo. Ja, kör. Oh my god. Varför gör du sådär för? Det fuskar jag håller på. Nej, det gör jag inte. Jo. Alltså, Det är för lätt. Oh my god, jag har aimbot. Nej, jag har inte fusk. Jag lovar, jag har inte fusk den här gången. Jag har inte fusk, jag lovar. Bra. Kom då, på riktigt. Du kommer aldrig kunna döda mig. Oh my god, jag ramlade ner. Jag ramlade inte ner. Jag ramlade inte ner, jag skojar, jag är här. Oh my god. Alltså slut, jag ramlade ner. Oh my god, jag ramlade ner. Oh, is, du är jättelåg nu, kom igen nu. Jag ramlade ner, skönt. Ja, kom upp då. Men så, alltså varför? Alltså oh my god, jag började, kolla, såg du mig i mina 90s? Hur kan jag spika sådär snabba 90s? Ja men för att jag är bäst. Kom då. Ja. Oj, jag kan här uppe, kom. Nej, jag skriver! Sluta nu! 7-4, jag måste steppa upp alltså. Den här tvålen måste hjälpa mig. Den här V-Bucksen, den kommer jag få va? Du kommer inte få V-Bucks, det är jag som kommer gå in och splurja i itemshop. Jag kommer köpa Snoop Dogg och allt annat om du bara skärper dig. Alltså kan vi bara typ ta en tyst minut, hur dålig det? Nej, det kommer vi inte göra. 1, 2, 3, kör! Varför håller du på? Vad sysslar du med? Oh my god, jag är så snabb av 90s. Oh my god, kolla vad snabb jag är! Kolla! Åh, herregud. Jag är så snabb med mina 90s. Alltså, hur? Ja, men för, jag är duktig och du kommer dö. Oh no way! Jag fick det snabbt! Nej! Jag fick det snabbt! Det där är typ omöjligt. Nej, det är inte omöjligt. Alltså, brorsan! Du underskattar mig. Kan du gå hem? Det räcker. Gå jag hem. Jag ska inte gå hem. Jag ska ha mina V-Bucks. Det är du som ska hem till mig och köpa mina V-Bucks åt mig. Okej, okay, det står 7-5 nu, okej? Okay? Ja. Kör! Oh my god. Alltså jag är 90 så snabbt alltså! Det där, alltså Rasmus, det där är omöjligt. Nej, du har ingen koll. Jag har ingen koll. Kolla hur långt upp jag är. Kolla hur snabbt jag gör dem. Kolla hur snabbt jag skjuter ner dem. Ja, kolla hur snabbt jag dödar dig då. Oh my god, kom då. Jag är nere, jag väntar på dig. Väntar du på mig? Vad schysst det är. 90s! Oh! Men toja! No way! Det där är ju omöjligt, alltså hur? Men jag är bättre, vad var det jag sa? Jag gick på toa och hämtade min speciala tvål. Vill du också ha lite tvål? Ja, AK fusk. Jag fuskar inte, alltså kolla den här mappen. Vart ska man hitta fusk? Jag fattar inte. Det finns ingen fusk alls. Behöver inte kolla sant, där borta. Men... Jag 7-7 står, nej det står 7-6 nu. Ja, 7-6. Bra. Kom nu. Oh my god. Då alltså, kör vi. Gör du, alltså... Vad? Det är inte ens vad, helt ärligt. Alltså, vad gör du ens här? Vad gör du i min box ens? Pickaxe! Nej. Jag bygger 90s. Nej, det gör du inte. Jo, det gör jag. Nej! Jag bygger 90s, jag är bättre än dig. Nej, jag ramlar ner. Oh my god, jag ramlar ner. Ja, du är sämst. Du är sämre. Oh my god, hoppade ner för att du ville leta efter mig, va? Hej då! Oh my god! Åh, exakt! Oh my god, jag träffar dig! Pickaxe! Nej! Sluta! Åh, jag pickaxe! Du driver! Ej, det där var sjukt! Nej, det var, kom ihåg vad vi sa, 2500 V-Bucks för jag pickaxe dig. Ja, men jag tror jag håller i kors. Men skärp dig! Det står 7-7 nu. Ja. Kom då, jag är här! Varför hugger du ner mig för? Vad är du? Kom in, box! Sluta! Det är låg. Sluta! Oj, vad du är låg! Bakom dig! Alltså, åh! Oh! Oh!
ja, okej, okay, du är duktig, nej. Imagine var dålig alltså. Skärp dig, 8-7 tror jag att du står nu. 8-7, okej, okay, men sluta. Imagine var dålig, imagine. Nej, oh, imagine att bli boxad så här nu, 8-7, jag kommer ändå vinna. Oh my god. Skå, alltså, det, hur kan det ens byggas den? Ja, men jag har tränat med Mr. Savage och Ninja, så att vadå? Ja, du har satt på turbobuilding. Ja. Men det där är ju typ nästan fusk. Nej, men sluta, jag är bara bäst på det här. Du kommer ramla ner nu. Åh! Box, kom igen då! Jag har boxat in mig. Pickaxe! Pickaxe! Vart är du? Pickaxe! Nej! Oh! Nej! Du har 9 nu! Åh herregud, ja. Det här är inte bra. Ja, paus. Du har 9 nu. Det betyder att får du ett till poäng, då vinner du 10 000 V-max. Men det betyder också att jag behöver gå på toa än en gång, okej? Okay? Nej, du ska ta speciella tvålen nu, eller? Ja, jag ska ta den speciellaste tvålen. Kolla på, vad gör du här? Jag ska ta speciell tvål. Kan du gå härifrån? Alltså. Nej, för det, nu är jag pissnödig. Jag måste på toa. Okej, hörni, nu har vi kommit till sista delen i videon som ni alla längtat efter. Aimbot. Så vi går in i det här hackrummet och vi har aimbot här. God aim. We do not support cheating. Ja, det gör man inte. Vi supportar inte att hacka. Så ska man inte egentligen göra. Men nu ska vi pranka min kompis. Får han ett poäng till, då vinner han över mig, men nu tar vi på God aim, vilket betyder att vi har aimbot på, alltså han har ingen chans nu. Han har ingen smälts chans, vi har aimbot. Vi har att vi kan flyga och vi har damagen på, nu kommer han inte ha någon chans. Okej, hörru du, jag är redo nu. Jag vet att det står 9-7 eller vad det står, att du behöver ett poäng till, men du fattar inte vilken tvål jag precis tog på mina händer, som gör att jag är grym. Okej, alltså. jag har tränat lite nu så. Du har gjort det, alltså du fattar inte, jag kommer vara så bra nu. Jag är redo när du är redo. Okej, vänta, 3-2-1, kör. Okej. Du har ingen koll på vad som kommer hända nu. Vad är du? Jag är här! Ser du inte mig? Vad gör du? Va? Ja, men jag blev så här skjut upp. Jag tog den här bouncepaden. Den finns ju här. Har inte du testat den? Okej. Okay. Här, kolla den här. Oj! Oh my god! Såg du inte mig? Jag var över hela tiden! Nej, jag såg inte det. Men det där är... Kolla. Den här borta, det var den här jag tog. Jag hoppade på den här. Alltså, vet du inte att den finns, eller? Jag vet att den finns, men... Nej, jag hackar inte. Det står 9-8 nu. Du behöver ett... Okej, du kör direkt. Du behöver ett poäng till. Ja, hämta mina Weebucks. Oh my god, 90s. Oh my god, 90s. Jag ser ju inte ens dig. Nej, för jag är över dig. Du har ingen koll. Oh my god. Taggad. En bot. Åh, 175! Hur? Ja, för tvålen! Okej, ja. Jag kommer stå och boxa där nu. Ska vi se. Vad kommer nu? Oj! Du ska aldrig stå boxad! 9! Alltså, du är så dålig. Det är sista. Det här står 9. Det är sista. Mina 12,500 V-bucks och dina 10,000 V-bucks. Ja. 1, 2, 3, kör. Oh my god, du kommer få så mycket styck. Nu är det på min chans här att du vinner. Japp. Och du finner, eller vart är du? Jag är här, alltså du ser inte mig. Nej, jag ser inte dig. Ser du inte att jag är här? Va? Nej, vad gör du? Jag är över dig, jag har varit över hela tiden. Hur ser du inte mig? Du bara försvinner. Nej, jag är ju här. Nej, jag är jättelångt bort. Vart är du? Åh, 170! Vad gör du, eller? Det här är sista, det här är for the old V-bucks. Och det kommer bli en pickaxe, Kom! Jag ska pickaxa dig! Oj, vad gör? Vart är du? Jag ska pickaxa dig! Det räcker! Kom igen! Du kan inte pickaxa dig igen! Det är så dåligt! Vad gör du? Jag ska pickaxa dig! Vart är du? Nej! Åh, du är så sämt! Jag fick det! Let's go! 10 000 V-bucks till mig! Vad? Varför ska jag inte få mina 10 000 V-bucks? Snälla, kan vi inte få en rematch? Snälla. Nej, alltså skärp dig! Vad är din rematch? Boom! Och gjorde jag och boom! Alltså, jag ska ha 10 000 V-bucks. Nej, det räcker. Sluta. Jag ska ha mina 10 000 V-bucks. Du lovade. Ja, jag kollar på mig då. Kolla vart jag är någonstans. Jag är fint ens dig. Nej, exakt. Jag är över dig! Jag är över dig! Du fuskar!
Du ja, fuskar. Det är klart jag fuskar. Vad tror du? Åh herregud, vad dålig du är. Du är så dålig. Vadå dålig? Jag är bättre än dig och jag ska ha mina V-bucks den här gången. Mer fuska. Mer fusk. Du är så dålig så du måste använda fusk. Ja, men hörru, hörru, på riktigt, på riktigt. Vi sa på riktigt i början att jag skulle få mina V-bucks om man vann. Alltså den som vann skulle få sina V-bucks. Så att, ja. Ge mig mina V-bucks. Ja, okej, okay, du får dina V-bucks. Tack. Okej, okay, vänta, vi gör så här. 10 000 V-bucks, hur mycket kostar det? Vänta, det kostar... Okej, okay, 349. Det kostar, ja, 600 kronor. Swisha mig 600 kronor så är vi kvitt. Okej, okay, jag fick en swish... Här, fast jag fick bara 500 spänn. Du skulle ju fixa 600. Ja, men du, resten får du betala själv. Åh, oh, herregud. Ah, ja, tack för swishen. Tack för att du kollade på den här videon. Vill ni se fler videos där jag prankar min polare så får ni likea och följa. Hej då!